Hur tycker ni att året med sångsvanarna.se har varit? Det har varit jätteroligt, verkligen. Och det har varit så roligt för att jag har fått så mycket, eller vi har fått så mycket positiva kommentarer från föräldrar och från farmor och mormor och syskon och mostrar i Skåne. Och alla tycker det är så kul att se vad barnen håller på med. Mm. Hur gick det till när ni startade upp det då? Ja, det var jag som hade läst om webbstjärnan och att man kunde få så mycket bra hjälp därifrån. Så att då visste jag att Kristina hade haft en etta förut och skrivit sig till läsning på dator. Och då tog vi in iPaden och kallade det här projektet för att skriva sig till läsning. Och sen då? Liksom att de skulle fortsätta. Hur får man barnen att fortsätta ha intresse för att läsa och skriva? Och då tyckte vi att publicering är ett bra verktyg för det. Så då frågade Kristina om hon var villig att ställa upp på det. Och det var hon ju förstås. Så sen har vi samarbetat och lärt oss WordPress och bloggandet tillsammans. Mer. Ja. Vad roligt, vad roligt. Ja, väldigt mycket mer. Hur fick ni det här då med att blogg och sång att smälta ihop? Det var en idé. Alltså jag har skrivit mycket barnvisor tidigare och sjungit väldigt mycket med mina klasser alltid. Och så ja, fick jag en idé, för att man skulle ju ha en idé i, för att göra bloggen. Och tänkte ja, men att sjunga sig till och att skriva sig till läsning, det passar bra. Ja. Så det var så det blev. Perfekt, ja. Perfekt. Vad har ni sett för pedagogiska vinster då av bloggen som verktyg? Ja, men alltså bloggen och sången har ju, alltså de har lärt sig att läsa väldigt snabbt, men det hör väl ihop allting, att skriva sig till läsning på iPaden och att sjunga, att läsa texter och att använda bloggen och titta och läsa kommentar, allt det hör ju ihop. Och så gör ju att de har fått mycket lästräning och blivit duktiga läsare. Hur ser framtiden ut för skolbloggen i Nynäshamn då? Ja, det kommer fler och fler. Det sprider sig som ringar på vattnet. Det man har vunnit här tycker jag också, man vill säga, att eleverna blir väldigt noga med sina texter. Att de ska vara bra, att de ska vara rättstavade. För de vet ju att andra ser vad de skriver. Och det är ju en viktig vinst tycker jag, att de tar det på allvar. Och som du sa på utvärderingen, att de skriver vuxna texter. Och lär sig matte också. Ja, det gör de i mattesångerna, ja. Det lär de sig matte. Ja, och engelska sånger också. Ja. Och engelska är bra för att då läser man helord när man läser engelska. Och det gör man när man skriver sig till läsning också. Man ljudar inte på samma sätt utan man läser helord. Mm. De här eleverna går i ettan, men de började att skriva sig till läsning på datorer redan i 6 år. Så att de började på våren i 6 år så skrev de på datorn också. Mm. Men iPad först i ettan. Men vi är ju gamla lågstadielärare och vi har inte sett någon klass som har kommit så här långt i sitt skrivande och läsande. Faktiskt, de är otroligt duktiga, skriver långt och mycket och innehållsrikt. Och. Jo, det blir väldigt innehållsrika texter. De formulerar sig väl. Vad roligt. Ja.